Hej! Välkomna damer och herrar, tiden är kommen för ännu en renoveringsvlogg. Vi ska ta idag och avslöja helt enkelt vad vi ska ta och göra med gillestugan, aka bunkern i källaren. Mm. Som då ska bli Jasons rum. Vi har länge sagt att vi har ett hemligt projekt. Ja. Kära vänner, vi har en ny samarbetspartner på kanalen. Ja. Den här videon är i betalt samarbete med Nivellsystem. Alltså det här är någonting som vi planerat väldigt, väldigt, väldigt länge. Vi har väldigt mycket bollande fram och tillbaka, vad blir bäst, hur ska vi gå tillväga och väldigt mycket planering helt enkelt för att vi ska ha så kallat ventilerat golv i Jasons rum. Ja. Det finns ju några fördelar med det här. Det tar bort dålig lukt. Ja. Det tar bort radon. Ja. Och även mögellukt och såna grejer liksom. Det försvinner helt för det liksom blir ventilerat golv. Precis. Och någonting mer som är väldigt bra med ventilerat golv, det är att du kan välja precis vilket golv du vill. Ja. Annars i källaren så har ju man haft valet liksom antingen, visst man kan köra platonmatta och såna grejer. Mm. Men jag har inte hört jättebra grejer om det. Nu är jag ingen mega forskare och jättebyggkunnig om det. Mm. Men att vad vi i alla fall har förstått det som, så kan man välja i stort sett att ha målad betong eller klinkers. Ja, precis. Och klinkers blir ju kallt. Ja, det blir kallt. Och betong är ju inte jättekul. Nej, det är inte rätt fult. Ja, man kan ju inte heller köra på resin eller någon så här annan som man kan ha typiskt fina garage och sådana. Men man kan ju ha ett litet alternativ då som vi har kollat. Jag tror vi har kollat allt. Och det var ju en sån här jävla biltema-matta som andas. Som ser ut som typ, ja men alltså en sån här matta som innanför dörren om ni tänker er. Ja det kan vi ha. Hur snyggt är det? Nålfiltsmatta tror jag det heter. Sån här som man kan typ ha ute på altan liksom. Mm. Så vi har nu då en ny samarbetspartner på kanalen. Är det så här att du känner att du kanske vill kolla på det här med att ha ventilerat golv hemma hos dig. Mm. Så har vi lämnat länk i beskrivningen till Nivellsystem. Ja. De kommer då komma idag. Vi har fått alla grejer och det är i stort sett det som är kvar i rummet. Precis, och det här rummet som Christian sa ska bli Jasons rum, men det ska även bli slash, alltså så här hängrum. Ja, och många säger också så här, men hur blir det när Jason vill ha egen tid och såna grejer? Och så, det är Jasons rum, men att Jason är en så pass bra storebror, att han tycker om att umgås med sina syskon. Ja, ja, gud ja. Och där också liksom kommer han att bjuda in dem och de kommer att kolla film och såna grejer liksom, och helt enkelt hänga där. Men sen är det som säger att nej, hörni, nu vill jag vara i fred, då kommer hon såklart lyssna. Ja gud ja, men det är att alltså våran familj har, eller alltså våra barn har så jävla bra. Ja men de har bra kontakt och liksom band. Bra gemenskap. Ja, och att de hittar på mycket ihop alltså. Ja. Så det är i stort sett det som är kvar i rummet och det är det vi har förberett, för som ni sett i tidigare renoveringsvloggar, jag slet ju som ett djur med att slipa där nere, rev ut alla träreglar, rev klacken framför kaminen, det var tur, för under den var det fukt, det var blött, så det hade blivit mögel med tiden. Här nere har vi grejer, det här är då själva systemet, och så har vi även här borta, här har vi isolering, vi har reglar. Och jag är lite osäker på hur det ska monteras och såna grejer. Men att det kommer en Gustav ifrån Nivellsystem kommer idag. Ja. Men även Magnus ifrån golvochkakel.nu kommer. Ja. Så Magnus kommer då helt enkelt ta och visa oss hur vi gör. Men han kommer inte vara här hela dagarna utan han kommer vara här om dagarna och hjälpa till. Sen åker han hem och så fortsätter vi helt enkelt. Kolla vad kuliga de här skit. Vad är det där för någonting? Jag vet inte. Använder en sån här plugg som man slår betong. Ner. Ja, betongplugg. Ja, precis. Wow. Är det här en betongplugg? Ja. Hur funkar den? Man borrar ett hål och sen tror jag man slår ner den här så blir det liksom. Jag är osäker. Som coolt. Sagt, jag är inget proffs därav att Nivellsystem kommer idag och även Magnus. Ja. Men att vi har massa grejer, vi har inte ens kollat i kartongerna men tänker att vi pill off tills de helt enkelt dyker upp. Tills proffserna kommer. Ja. Men där har ni anledningen till varför jag då borrade ett stort hål. Det är så att själva pumpen, eller om man ska säga själva motorn, kommer gå in i pannrummet. Ja. Och där cirkulerar all luft liksom. Varför är det varmt där inne? Det är jättevarmt. Ja, vi har ingen ventilation än så länge i huset. Och elementet är igång. Titta fan, bränn! Nej. Jag tror att du tänker för mycket, Doris. Jag tror det tänker så det ryker om öronen. Nej. Nej men jag tror det här kommer bli riktigt, riktigt bra. Det är det här vi har för. Men vad varmt det var. Ja, vi kanske borde sänka elementet lite för nu står det på max. Så vi tar och drar ner den lite. Där någonstans.
Alltså elementet är målat. Väggarna är målade. Allting är urtaget. Jag har inte fått bort all kära ifrån marken. Men att slipa ner tillräckligt mycket så det luktar inte lika mycket längre. Nej. Men fortfarande lite dålig lukt här inne. Men det kommer ventileras golvet och bort. Då har vi då finbesök. Gustav ifrån Nivellsystem. Vi har Magnus ifrån golvochkakel.nu. Ja. Och nu ska vi då stoppa in ventilerat golv. Jag nämnde det tidigare i videon. Det finns ju några fördelar. Ja. Få bort lukt. Absolut. Radon. Nu är vi i en källare. Ja. Och många gånger när ventilerat golv kommer på tal. Ja. Är när det är en oisolerad plattomark. Ja. Eller i en källare. Ja. Där det ofta är då fukt eller ja, lukt eller mögelproblem. Då. Ja. Ja. Så då är det en del av ja, återställningen för att få golvet friskt och fräscht. Ja. Ja, och sen så blir det också lite varmare än att ha klinkers på golvet. Ja, det blir det. Många vill ju ha ett trägolv eller laminat. Ja, ja. Och då behöver man ha ventilation under övergolvet så att säga. Ja, precis. Och sen så är det många som har kommenterat det. Att, varför, att vi är korkade som inte stoppar i golvvärmen där vi ändå håller på. Mm. Men att vi har ju en oisolerad platta under huset. Så skulle vi koppla in golvvärme så skulle det suga åt sig fukt. Ja, ja. Om den stängs av. Ja. Så blir det värre. Ja, då blir det värre. Ja. Så där då så väljer vi helt enkelt att köra ventilerat golv för att det blir mycket mysigare. Man kan välja vilket golv man vill och det blir lite varmare liksom. Ja. Det är inte så mysigt att ha kanske klinkers i sovrummet. Det blir lite kallt. Så är det. Man bygger bort lite av källarkänslan ja, när man precis. Får in trägolv. Så är det. Precis. Saken är att man kan lägga, alltså som man förstår med på det, att det är helt okej om man kan lägga ett värmegolv uppe på nivellgolvet. Men då är det ännu viktigare att man har den mekaniska ventilationen. Ja, för annars ja. Blir det så säger omvänd fuktvandring kallar man det. Då kan det suga upp mer fukt snarare då, okay. än man har gjort än man har problem med tidigare. Ja, ja. Ja men perfekt alltså. Nu ska vi ta och gå igenom alla steg. Nivell har ju då skickat alla grejerna vi behöver. Yes. Vi har lite grejer där. Och vi har lite grejer där. Och tanken är ju Magnus, han är ju liksom min sensei. Yoda, du ska ta och visa liksom hur vi ska gå tillväga. Du är med om dagarna och sen så kommer jag och Doran kötta liksom. Ja. Fortsätta grinda. Yes. Så nu ska vi då prima, säger Magnus. Prima. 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 Vad kör vi? Ja. Och den här kommer göra att, som du sa nyss, att själva... Bilhäftningen kommer... blir bättre. Okej. Okay. Exakt. Det är så, när det är en gammal betongplatta och så ett betongdamm kan man säga, ja. Då är det svårt att få saker att fästa på. Det har jag märkt. Så då börjar man med som primar nu. Ja. Så man får en yta som är lättare att vidhäfta tejpen på sen då. Ja, ja. Och sen så pratar vi lite bakom kameran angående det att när vi kom in på det här med golvvärme. Mm. Att det går att ha golvvärme. Absolut. På en nivellsystem. Ja. Men då sa du att det är viktigt att ha att ventilera. Det är viktigare att ventilera golvet mekaniskt. Ja. Det får man i så fall inte missa liksom. Och för sådana som absolut inte hänger med nu vad en luftspalt är, tänker vi kan gå ut lite ekar så mycket här inne, men det är ju egentligen att vi skapar ett utrymme från det befintliga golvet till det golvet över, som jag har förstått det rätt, och där är en luftspalt mellan som drivs av någon slags pump som liksom cirkulerar luften. Ja men exakt, man hyr upp golvet till den nivån man ska upp till enkelt. Ja. Och då ska man vara noga då att man får minst 10 mm okay. luftspalt. Det är inte mer än så alltså? Det är det minsta. Ja, sen kan det vara hur högt som helst nästan. Ja. Men 10 mm minst. Och luftspalten är då mellan den betongytan som vi ser nu upp till underkant på träregeln. Ja, då är det själva luftspalten. Det är lite det vi hade egentligen innan, bara att vi hade då 70-talets version av det. Ja. Utan pump och kärade reglar bara. Precis, och då låg också de kärade reglarna direkt på betongen. Det gjorde de. Och även isoleringen låg direkt på plattan. Ja, det stämmer. Det man gör nu, nu lyfter man upp både isolering och träreglar. Alltså allt organiskt material lyfter man upp ifrån betongytan. Ja. Och så är det bara sen som då kommer komma in på nivellskruven, en okay. plastskruv som står på betongytan. Och skulle det vara som så här, någon av tittarna känner att det här vill vi ha i våran källare eller det här vill vi ha i vårt hem, hur går de tillväga? Då går man, det finns flera olika kanaler att komma i kontakt med oss liksom. Ja. Men antingen så pratar man med oss direkt på nivellsystem, alltså mail och telefon går jättebra, eller så säljer vi via bygghandeln, den traditionella proffsbygghandeln. Distribuerar och har våra produkter. Och är det som så att ni kanske undrar någonting mer, kanske har några frågor, så kommer vi lämna länk i beskrivningen till er hemsida. Ja, där man kan ställa lite frågor och sådana saker. Det ska absolut göra. Vi har både infomail och supportmail. Ja. Och då kan vi väl återkomma med.
the good times roll. Down, I'll never come down. When the sun comes up, we'll be feeling how we do right now. My heart's on fire. Nu ska vi då köra lite spänning i vardagen här då. För att Magnus ska testa att börja borra. Men han sa det att vi har en, kan ha ett problem. Kanske. Ja. Vi vet inte. Att i såna här gamla hus så har ju vi själva rören till elementen. Och de vet man inte hur de går. Nej, jag ser ju här att den pekar så. Okej. Okay. Gör den. Men... ja. Sen här borta kan den lika gärna peka så. Ja, ja. Vi vet ju inte. Nej, men vi kommer chansa och köra. Och märker vi att det sprutar vatten, då har vi prickat ett rör. Då har vi gjort en swimmingpool. Då får vi ta det därifrån. Ja. Nej, men i värsta fall så vet vi vart jag stänger av. Ja. Och ja, jag har en bildningsmaskin. Ja. Ja. Ja, ja. Ja, vad spännande. Ja, ursäkta att jag stör. Det här är de där nivellskruvarna ni pratade om. Ja. Och det är de som sitter i själva träregeln där. Ja. Ja. Och när du skruvar in dem såg jag att du hade, det här har jag lärt mig, när jag stoppar in själva dörrkarmen. Ja. Det är inget liknande verktyg fast för nivellskruvarna. Ja. Ja. Okej, ja men då är jag med. Nu förstår jag hur själva... hur det fungerar. Ja, hur det fungerar, ja. Nu tar vi ett test här då. Ska vi se om det sprutar vatten eller vad? Ja. Inget vatten rör där? Nej. Nej. Det är så vi vet. Ja, flytt. Nu ska vi ta en viss lott. Ja, exakt. Så tar vi den här. Och då har den här ett hål i sig. Ja. Då sätter vi pluggen. Ja, okej. Okay. Vi vill inte slå ner den här spiken på en gång. Nej, just det. Vi vill slå ner pluggen för här. Ja, just det. Och då gör vi så här, vi tar med den här första punkten. Och så ser man att det blir så. Ja. Ta med lilla hammaren. Knacka några enkla slag. Så tar vi den här då. Den har en liten utfräsning på. Den slår ner själva spiken. Den slår ner spiken. Okej, för nu vet du att den är liksom... nu är själva pluggen på plats. Ja. Men nu slår jag inte den fullt. Jag slår bara fast den. Jag vill justera den där, för jag har inte ställt in höjd. Just det. Just det. Nu förstår jag, Gustav. Nu är du med. Ja, nu är jag med, var du med med nivellskruvar. Exakt. Okej. Okay. Lite som sagt som en dörrkarm. Liknande sådär, att hålla på. Karmskruvar. Ja, att man kan justera dem. Så nu har vi den här. Har vi laser står där borta. Tar vi den här. Ja, det är så att du kan ställa den jämnt. Nu har vi höjden där vi tog ut vidare. Ja, ja. Vi kommer ju hamna 1,5 cm under klinket. Ja, ja. Och det är mest för att du ska slippa kapa dörren. Och... ja, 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 ja tack. Den är dörren. Ni stoppar till den vidare. Ja. Men hur gör man det då om skruven blir alldeles för lång så att den sticker upp? Det bara kapar man. Vi kan visa. Okay. Vi borrar och sen så slår vi av den. Ja, förlåt. Det är jag som är lite... det är lite snabb. För nyfiken. Nu ser vi om det sprutar igen då. Jag har ju mina hörselskydd i bilen. Ja, ja. Jag får väl knall och hämta dem där. Jag har mina arbetsskor på mig. Ja, det är jag med. Vi sitter och skyddar dem. De identifierar sig som arbetsskor. Nu har vi slagit den väldigt. Piper bra. Alltså, när jag fick höra om ventilerat golv och att man skulle liksom installera det till en början tänkte jag så här, shit vad komplicerat. Mm. Men det är inte så komplicerat egentligen. Alltså så här, det är ju liksom att göra själv, det är ju inte raketforskning. Nej, verkligen inte. Det är ganska logiskt egentligen, ja, hur det fungerar. Ja. Just nu har ju Magnus bara börjat
regeluppsystemet, ja, med nivellskruv och träregel. Ja. Sen kommer det vara mer med just ventilationssystemet då. Just. Men därför blir det senare. Ja, precis, precis. Är det så att man är väldigt väldigt kunnig, så kan man ju installera så här själv. Men är det så att man inte kan, så finns det ju golv och kakel som hjälper till liksom. Exakt. Det är skönt att det finns duktiga hantverkare och proffs när det behövs liksom. Ja, men precis. Men många vill ju fixa en del själva hemma. Ja, ja. Man får upp det väl om man är normalhändig. Ja, men precis. Nu ska vi då visa här hur man tar loss den där. Ja, tar vi kniven. Smidigt. Sen sa Gustav att man kan ju också feina. Exakt. Det är ju ganska enkelt. Feina eller skära. Vad gör vi för någonting nu då? Nu har vi bara ett hål här. Vi saknar ju regel här. Ja. Mellan, det är lite långt ifrån. Då har vi gjort sådana här gröna. Man borrar ett hål med en 26 cm boll. Ja, ja. Du lägger i den. Ja, när man gör tvungen att kapa regeln. Ja. Okej, då gör man. Ja. För att regeln var alldeles för lång. Just det, som att kaminen går ut lite där, så har vi tvungen att kapa den och då får vi liksom inget naturligt hål från start. Så då gör du ditt egna. Ja, du gör våra egna hål. Då har vi en bra gäng här för skruven. Och det kommer inte bli någon gnäll eller någonting i träet när vi har varat. Och sen tröjer vi egen bara. Ja, just det. Smart. Välkommen. The Queen has entered the building. Thank you. Vill du kolla vad vi har gjort? Ja. Magnus och Gustav har åkt. Ja. Men att jag har fått tydliga instruktioner. För alltså det är ju som så här. Ni känner oss. Alltså så här, visst, vi kan ta in hantverkare och sådana grejer. Men vi vill också göra saker själva. Mm. Så jag hade ju dock haft väldigt, väldigt, väldigt svårt utan Magnus hjälp. Mm. Men han guidade mig. Han har lämnat alla verktyg jag behöver, så vi ska ta och göra, inte resten själv, men vi ska regla upp själva. Mm. Sen kommer han tillbaka och hjälper oss med resten och så där kommer det fortsätta. Mm. Välkommen in! Jaha. Så där ser... Jaha. Vad gör aluminiumfoliet för... Det är till för att täta syllen. Nu bor vi dock i en källare, men det är så att det inte ska komma in någon kivluft någonstans ifrån. Mm. Så att själva systemet blir tätt. För annars till exempel, säg att du har en springa som går ut. Och den står och suger, då kommer den suga in luft ifrån det rummet. Och det vill vi ju inte, den ska ju bara suga ut all luft här inifrån. Jaha, utifrån? Ja. Okej, fattar. Fan vad nice. Men Magnus visade en sak som jag inte hade någon aning om whatsoever. Jag kände mig så jävla korkad alltså. Mm. Du vet att i gästrummet kan det bli väldigt varmt. Mm. Och här inne kan det bli väldigt varmt. Mm. Och jag bara såhär, men hur blir det med ventilation? För vi ska ju fixa ventilation bort efter. Mm. Och då sa han att vi kanske måste sätta på en sån där friskluftsventil. Om det nu är så. Men det kommer vi märka sen när golv är på plats. Så kommer vi testa. Mm. Men, kolla på fönstret. Ser du högst upp där? Och det är ju ventilen. Fast det är bara här igen. Nej, bara på ett fönster. Ja. Vi har bott här ett halvår och inte haft någon aning om att det är ventil på det fönstret. Bara ett fönster? Ja.
Men ändå. Ett stort rum. Jag tror att det hade behövts en... Kanske behövs en frisklussan till sen, men det får vi ta reda på sen. Gud, vad härligt det känns här nere. Ja, alltså det är inte lika så här källaraktigt när det är målat och sånt. Ja. Sen är det lite tråkigt att jag började med att flexa väggen. Ja, lite tråkigt. Det vart ju märken tyvärr. Det är lite surt faktiskt. Mm. Men så här kommer jag grinda. Jag ska regla upp hela vägen. Och han har visat hur jag ska borra, hur jag ska slå i de där pluggarna. Och sen ska du stoppa på dem där, eller? Ja, det här får mäta avstånd till nästa. Det är så här verktyg bara. Jaha. Det är så, okay. Så det blir samma avstånd. Mm. Så har jag en laser borta så vi kan kolla avstånd och allting. Mm. Men det är inga konstigheter, alltså det är inte raketforskning. Men det är lite billigt. Duktig du är. Jätteduktig. Snackar inte längre om CC30-kricka här, va? För att de här reglerna, de kör ju faktiskt CC60. Men här därefter kan ni kalla mig för Nivelli-kricka. Alltså shit, det blir bra, men det är pill. Alltså det är ingen dans på rosor, men så är det liksom inte när man bygger. Men att jag är fullkomligt älskar såna här slags arbeten ändå, för det är så givande. Det är väldigt kroppsligt. Väldigt svettigt. Ni vet att så här, det här är ju standard här på kanalen, att ni ser en svettig, drypande av svettkricka liksom. Det börjar bli en vardag, men att jag måste ändå säga att det ser bra ut. Det ser riktigt bra ut. Sen är det lite pill, men när man kommer in i det så går det snabbare och snabbare och snabbare. Det är precis som att klinka liksom, att i början så tar det tid och gipsa och spackla och sådana saker, men att i början går det lite långsamt, men vart det som man gör det mer och mer så går det då snabbare och snabbare. Och jag skulle säga att jag har gjort kanske 70% av rummet ungefär. Ni ser ju här bak. Jag har reglat upp. Det som tog lite extra tid, det är nu när själva kaminen kommer där. För att då blir rummet lite mindre. Men reglarna vill jag fortfarande ha lika långt bort ifrån väggarna. Så där måste jag kapa och helt enkelt såga upp nya hål för deras skruvar. Men att alltså, det är ju inte raketforskning, det är hårt arbete, så är det ju 100%, men att det blir bra. Och det här, alltså det är en investering i huset, det blir ju, källaren blir, istället för B-yta, blir liksom källaren mer bo-yta. Och det höjer ju värdet på huset samtidigt, och ha så här ventilerat golv, även tar bort lukter, stoppar ju även radon, och som sagt, sen kan man ha liksom vilket golv man vill. Och vi tänker ju att, vi har snackat lite med Jason, det här kommer ju då bli hans drömrum. Där alltså, har han fått vara med och välja färger. Jag ser där borta dock. Kricka har fuskat, kolla.
Ser ni vilken fin kant jag målat? Oh, herregud. Okej, kolla inte dit. Jag ska ta och åtgärda det och helt enkelt måla på. I know man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up, soaring in, somewhere I can find myself. I feel so alive. As I reach out to the sky. I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. 'Cause I found my way. In bad times, I know I'll be okay. Wow. Nu är det färdigt, eller? Det är så bra. Färdigt och färdigt. Det är inte färdigt på långa vägar, men jag tror det är en av de jobbigaste momenten. Mm. Så nu kommer Magnus komma om ungefär några dagar, kanske en vecka, och helt enkelt dubbelkolla allting innan vi går vidare. Men att jag har då reglat upp, mätt allting med laser, för det är verkligen så här, gjort så gott jag kunnat. Jag tror det är plant. Tror du? Eller jag hoppas det. Ja, det är sånt som lär märkas. När man kan åka rutschkana på golvet, då har jag byggt snett. Mm. Mitt namn är Nivellkricka. Jo. Men alltså, det vart bra, det blir bra. Sen är det sånt så här att min OCD-hjärna varit så här. Alltså jag kan störa mig på de mest fjantiga sakerna. Alltså kolla nu, om du har OCD eller så här, kolla inte då. Kolla bort. Ta och kolla varenda regel. Ni ser texten. Den första regeln längst bort gjorde inte jag. Men så ser man text, sen där vart det fel. Det stör jag mig för jättemycket, kommer kolla där. Nej, fint där. Men det var för att jag stoppade in en sån här extra ben och då stoppade in det från fel håll. Och då var jag tvungen att ha den åt det här hållet. Men att rummet är reglat. Jag hade egentligen hoppats att vi skulle ta och komma bra mycket längre idag. Men alltså det är så här att byggbranschen, vissa saker tar tid. Jo, och så är det. Men det känns ju bra att det ändå är på G. Ja, vi är en bra bit på vägen, men vi är inte färdiga. Men är det så här att du vill fortsätta följa projektet när vi bygger Jasons drömrum, så går du väldigt gärna ner just nu och tryck på prenumerationsknappen. Fan, fett mycket med de 400 000 prenumeranter. Mm-hmm. Den skulle vara helt störd. Mm. Stort tack för att ni kollar, kära vänner. Vi kommer att uppdatera inom väldigt, väldigt kort och helt enkelt fortsätta bygga. Ja. Men jag tror jag behöver Magnus hjälp för att komma vidare. Jo. Ja, så jag måste vänta på att han har tid. Men det kommer komma andra videos så länge. Glöm inte bort att prenumerera så att du inte missar när nästa renoveringslag kommer. Aj, fan, jag är redan. Stort tack för att ni kollar, kära vänner. Vi hörs helt enkelt i nästa video. Adjö.